Egentligen ska det ju vara som de små. Du har det. Ja, nej, exakt. Till och med ännu mindre. Ja, nej, exakt. Men uppe vid, nu ska vi se om vi kan räkna dem här. Uppe i Nydala så kommer ju alla storlekar också. Det gör det. Ja. En. Prompt filma samtidigt också. Inte haft så många filmat. Inte här. Så, två. Och här kom. Tre. Fyra. Fem, sex. Sju. Åtta.